Välkommen, Bo Inge Andersson. Tack. Det är en delvis historisk genomgång. Vad lär man sig om dagens islamofobi? Om man läser den här boken? Hans historiska perspektiv är väldigt intressant. för du upptäcker det, att det som idag står på en del webbsidor det var precis vad man sa för tusen år sedan också, om islam. Och boken blir på något sätt vad ska man säga, ett försök att, att lugna de som känner den här fobin, alltså skräcken. Han visar ju alltså på hur, hur det har producerats skräckbilder av, av kungar och kolonialherrar för och journalister och, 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 och debattörer idag, som alla tjänar på det på något sätt. Eh, han pekar ju också på Sveriges mystiska förflutna, alltså en enhetsideologi som började med Gustav Vasa, Ingen får avvika, som ledde till häxbränningar på 1600-talet och i det socialdemokratiska folkhemmet ledde till, till tvångssteriliseringar. Eh, och på vilket sätt är det kopplat till, till ja, alltså av, jo, avvikande. Man, man hittar någon som är avvikande. Någon gång var det judarna, sen var det, kommun, ja, det var kommunisterna. Och Nu har alltså muslimerna övertagit den här rollen av att vara strykpojke. Han jämför ju också ganska tidigt i boken med antisemitism. Mm, mm. På vilket sätt, eller vad kan man vinna på att göra såna jämförelser? om... Ja, alltså antisemitismen är ju det stora exemplet på hur, vart fördomar kan gå, alltså genom, genom förintelsen. Och det finns ju ungefär samma mekanismer, sammansvärjningsteorier och, och utstängningsförsök eh, och sånt där, när det gäller judar som när det gäller muslimer nu. En ledamot av Judiska centralrådet i Sverige säger ju att idag talar de om muslimerna, imorgon blir det judarna. Så att det perspektivet finns kvar där också. Och på något sätt så säger, alltså Han säger, det kan kanske debatteras, men att svarta och judar, om man skulle angripa dem på samma sätt som man angriper muslimerna så skulle det bli protester och åtal. Men han menar att det beror på att där, de, där har funnits intresseorganisationer som har, är, är starka och att det måste muslimerna också by bygga upp för att påverka opinionen. Mm. Jag får tacka dig så mycket för att du kom hit, på så. Alltså.